God dag allesammans och välkomna tillbaka till kanalen. Hoppas det är bra med er som tittar på den här videon. Med mig är det bra just nu och vi ska inte prata om någonting annat än valet den här videon. Som ni ser, jag är nygaddad på armen. I alla fall, igår. Vilken jävla nagelbitare. Alltså jag hade panik. Jag mådde dåligt när jag satt och kollade på tv. Jag fick sån kraftfull ångest nästan. Till en början ser det ut som att de rödgröna skulle ta över. Och du vet, man blir nästan mörkrädd på hur det kan se ut så här fortfarande. Att det kan vara så jämnt med tanke på vad som har skett i Sverige de senaste åren. Jag undrar bara lite så här, hur tänker folk? Och sen är det ju så här, folk får ha vilken åsikt man vill. För att jag tjatar hela tiden om att folk ska acceptera mig. Jag vet det. Men jag fattar fortfarande inte, för att om jag går in på sociala medier och tittar runt, då är det nästan allihop som ska rösta SD eller Moderaterna. Alla runt omkring mig tycker exakt samma sak som jag. Men nu när valet är, nej men då är det så jämnt så att man vet inte vart man ska ta vägen. Men skitsamma, det ligger till så här nu i alla fall. Och det här är uppdaterat för 6 timmar sedan. Och nu är ju inte alla röster räknade. Och nu är det ju 6,3 miljoner räknade röster. Och jag tror det var 7,3 miljoner i Sverige som är röstberättigade. Och sen vet man ju inte om alla röstar då, för en del idioter röstar ju blankt. Och varför man röstar blankt förstår jag inte. För att det är helt waste. Och samma sak om du nu vill att högern ska vinna och att de rödgröna ska bort. Och att man har ganska skarpa åsikter då, till exempel om man röstar på Alternativ för Sverige. Varför lägger man sin röst på ett sånt litet parti? De gör ingen skillnad. Alltså, vill du se skillnad i Sverige, då måste du rösta på ett parti som sitter i riksdagen. Du kan inte sitta och rösta på något jävla Kalanka-parti eller något annat parti som inte kommer ha någon betydelse i svensk politik framöver. Det är helt bortkastat om du frågar mig. Men i alla fall, nu ligger vi till så här. Ulf Kristerssons gäng, 49,7% som det ser ut just nu. Och Magdalenas gäng, 48,8%. Och mandaten, 175 på Ulfs sida och 174 på Magdalenas sida. Och det är ju så jävla jämnt. Alltså du vet, det är helt sinnessjukt. Jag trodde inte att det skulle vara så här jämnt. Jag fattade ju att Socialdemokraterna skulle handla i alla fall på 25-28%. För de har alltid varit stora. Men jag trodde faktiskt att Miljöpartiet skulle åka ut i riksdagen. För att, ja, det är ett parti som inte ska vara i riksdagen tycker jag. Sen självklart ska man ju tänka på klimatet och allting. Men vi i Sverige, vi står för liksom 0,2 promille av globalt utsläpp. Vi har större problem att tänka på än miljön just nu. För att vi har ändå ett bra klimattänk, det har vi. Och sen SD då, 20,6%, vilket är, alltså de har gjort den bästa valrörelsen av alla och det är det mest växande partiet av alla. Och jag sa till de flesta jag kände, jag tror att SD kommer hamna på 21%, så att det är ju bara 0,4% under och det kan ju öka med tanke på att det är lite röster kvar. Så att vi får se hur det blir, vem som ska styra Sverige, om det är Magdalena eller om det är Ulf. Jag håller ju på högersidan då, med tanke på hur det har sett ut i Sverige. Och det är lite chockerande som sagt att det är så många som är blinda. Med tanke på att den här regeringen som har styrt nu i 8 år, vad som har hänt i Sverige. Alltså vi har ju liksom mer dödsskjutningar än dagar på ett år. Behöver jag fortsätta? Ni vet. Det är helt sinnessjukt. Och sen vet jag inte om en del har taktikröstat liksom. Kanske röstat på Miljöpartiet bara för att regeringen ska sitta kvar. Det här är också helt sjukt. I Malmö, partiet Nyans har växt fram. De låg på 2,9%. Och de är alltså 0,1% ifrån att komma in i kommunfullmäktige. Ni som kollar på den här videon, vet ni vad Nyans är för parti? Det är alltså ett parti som värnar om muslimer och hittar på saker att vi svenskar typ ska gräva ner muslimer, att vi ser ner på muslimer. De vill inte ha någon demokrati. De ser kvinnor som djur och så vidare. Och det här är också en sak jag har varnat för en lång period. Alltså importerar man delar av världen
med sjukt dåliga värderingar, då kommer de gå ihop till slut och gå emot oss, så att säga. Jag kommer ihåg när jag berättade det här för lite folk. De bara, Jacke, du är ju så jävla dum i huvudet. Det kommer ju aldrig hända. Men vad är det som händer nu då? Ser ni inte vad som händer? Och sen blir jag alltid lika förvånad när partiledare som Annie Lööf konstant drar rasistkortet till Jimmie Åkesson. Vi förstår inte att ett högerpopulistiskt parti växer fram. Nej, men om ni hade lyssnat på svenska folket, vad de tycker och tänker, så hade ni haft mer procent förmodligen. Och då är det ju Centern och Miljöpartiet, och sitter de och säger hela tiden, ja, men vi har ju stått rakryggade med våra värderingar och allting. Ja, det är klart ni har värderingar, men ni måste ju ändå lyssna på vad väljarna tycker och tänker. Och nu är det så här att SD ligger på 20,6%, och det finns fortfarande partier som vill stänga ute dem. De är Sveriges näst största parti. Och vad är en demokrati? Jo, det är när man låter alla komma fram med sin röst. Jag är i alla fall glad över valresultatet, det är jag. Och nu får vi verkligen hoppas att högern tar hem det här, så att det blir lite ordning och reda i Sverige. För att den största frågan har ju ändå varit trygghetsfrågan. Och den har ju Sverigedemokraterna krossat alla på. För kollar man tillbaks på debatter med Jimmie Åkesson som de kom in i riksdagen 2010, när han har stått och pratat med alla partiledare och haft debatter och allting. Och du vet, alla bara, nej, så här är det inte. Men alltså, Jimmie har haft rätt till allting. Alltså, SD har haft rätt med allting de har sagt sedan 2010 fram tills nu. Det är därför de har blivit så stora också. Moderaterna har ju minskat en hel del. Men hade inte jag röstat på SD, så hade min röst förmodligen gått till Moderaterna eller Kristdemokraterna. Är det så att det rödgröna blocket tar över igen, då kommer jag flytta från Sverige, tror jag. Jag seriöst, jag vill inte bo i Sverige när det var en sån korkad regering, alltså. Alltså, att de inte ser problemen, det skrämmer mig verkligen. Som Stefan Löfven stod från, vet du det, 2014, varenda år: vi ska se till att kriminaliteten ska ta bort och gängen. Det har inte gjort ett skit, det har bara blivit värre. Ni måste pausa nu och tänka till, hur ska vi göra för att Sverige ska bli bra? Man kan inte hela tiden tänka på att man ska vara godhjärtad och allas människor lika värde. Det är klart, alla människor är lika värda, det förstår vilken idiot som helst. Men är du en våldtäktsman, kriminell, gängmedlem, då, ja, men då försvinner det där med lika värda. För du har sumpat din rätt att leva i svenska samhället, tycker jag. Ja, ah, shit, ja, jag kommer säkert få skit mycket skit. Det finns hur mycket som helst att diskutera. Vad röstade ni på? Hur vill ni liksom hur Sverige ska se ut? Vad är er största fråga i politiken? Är det trygghetsfrågan? Är det invandringspolitiken? Eller vad är det liksom? Eller är det klimatet? Jag vet inte. Och samtidigt kollade jag på den där debatten när den där lilla, vad hette hon? Elvira eller Elnor, jag kommer inte ihåg. Hon var en kopia av Greta Thunberg ifrån Vichy i princip. Stod där med sina jävla krokodiltårar. Ni lyssnar inte. Klimatet kommer gå under. Jorden kommer gå under. Men snälla du, vem fan har betalt henne? Hon är ju någon jävla skådespelare bara. Det där är ju bara skitsnack. Det där är bara någonting som de rödgröna försökte stagea liksom för att svenska folket skulle få lite panik. Oh shit, vad ska vi göra nu? Det här, alltså ni som tittar på det här, det här är liksom min åsikt. Det här är mina teorier. Jag kan sväva iväg extremt mycket ibland, och jag har inga filter. Så är det bara. Vi får tycka och tänka hur fan vi vill. Det får man göra, det är så, vi lever i en demokrati. Och nu när vi ändå sitter här, jag bor ju i Motala. Då ska vi titta här hur många som röstar SD i Motala. Här har vi Östergötland. Här har vi Motala. Största partier. Jaha, där var det Socialdemokraterna, Boris Hult. Ja, fan vad sossarna störst i Motala. Okej, men då tar vi SD. Jag bor ju i centrum. Vad fan är det centrum då? Va? Var det 20% som röstar SD på Ekön? Alltså Ekön,
Det är som att komma till Somalia i princip. Men vart har vi center? Där. Ja, 24%. Ja, det var intressant. Men det kommer komma mer videos när jag pratar om politiken. Håll ut och ni får en bra dag. Jag ska byta om nu och dra och jobba tänkte jag. Casha in lite skattepengar. Ha det gött alla. Tja.